här. Och börsa dig. Jag sitter ju. Du lilla börsa. Killa dig. Killa dig. Killa. Bara när du peda dig. Vad är det på det? Pickla berget. Tulla lilla Jag sitter här. Sitter där. Nej, jag sitter här. Sitter där. Nej, du. Sitter där. Tyst nu. Sitter där. Tyst nu. Sitter där. Tyst nu. Jag sitter här. Jag sitter här. Det går jättebra. Sitter här, mamma. Jag sitter här, mamma. Jag sitter här, mamma. Okej. Okay.